Här har du Pythagoras sats. Pythagoras sats lyder alltså på följande sätt. A i kvadrat, alltså ena katetens längd i kvadrat, plus den andra katetens längd i kvadrat, är lika mycket så hypotenusans längd i kvadrat. Alltså katetarnas längder i kvadrat, addera dem, de blir lika mycket som hypotenusans längd i kvadrat. Det här gäller endast för rätvinkliga trianglar. Så med andra ord, om det är en sidas längd du inte vet, men du vet de två andra sidornas längd, så kan du räkna ut den tredje sidan. Och det här är just det vi ska göra. Vi tar ett exempel nu på att räkna ut hypotenusans längd. Jag har ena katetens längd är 5,2 cm och den andra katetens längd är 3,6 cm. Och frågan är, hur lång är hypotenusan? För att inte missa nu med enheterna så rekommenderar jag att du skippar enheterna helt och hållet vid din ekvationslösning och tar med dig svaret. Men om du vill träna hur man gör det så det är snyggt med att du har enheter också i din ekvation, så kan jag visa på lektionen hur du ska göra. Men här skippar jag så det blir den förenklade versionen av det hela. Ta kateterna i kvadrat först, det vill säga 5,2 i kvadrat plus 3,6 i kvadrat. Det ska vara lika mycket som hypotenusans längd i kvadrat. Så räknar du ut att vad är 5,2 i kvadrat? Jo, det är 27,04. Och 3,6 i kvadrat är 12,96. Addera 27,04 med 12,96, det blir 40. Så 40 är lika med x i kvadrat. Så alltså den här sidan i kvadrat är lika med x, 40. Så ta reda på alltså då hur lång är x? Kvadratroten på båda sidorna. I det här steget gör jag nu två saker. Jag vill ju ha x till vänster, så jag flyttar över den, byter sida på de här två, samtidigt som jag tar kvadratroten. X är lika med kvadratroten av 40, som är 6,3245 och så vidare. Uppgiften så har jag två stycken gällande siffror. När det gäller att räkna med Pythagoras sats, du kan ha en extra också för att du säkert ska hålla det. Då blir det visst ett litet hopp i filmen, men svaret är alltså 6,3 cm. Kom ihåg att du kan kontrollera, åtminstone när det gäller storleken, att har du kommit till rätt svar, att hypotenusan är alltid den längsta sidan i en rättvinklig triangel. Lycka till med att räkna ut hypotenusans längd.